Kan vi inte slå hål på vissa myter här idag? Till exempel att mastering är en extra del som måste till för att din låt ska bli fantastisk. Så här. jag får väldigt mycket frågor kring det här med mastering på mina kanaler, när jag kör livestreamingar här eller på TikTok. Och det är såhär, vad gör mastering egentligen och vad, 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 behövs det verkligen idag 2024 när vi jobbar med fräcka digitala saker? Och när går det över från mix, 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 där går det över till mastering. Det är jättekonstigt tycker många och ja, jag tycker det är rätt konstigt själv också faktiskt. Min fråga är egentligen så här: om du har skills för att ta låten hela vägen upp, varför ska du då stanna när det är dags för mastering och inte göra saker som du hör ska göras. Jag förstår inte riktigt detta. Varför ska vi låta någon annan komma in om du har skills för dig själv? Men det kan ju vara så här att du känner att ja, jag har kommit en bit på väg i min mix men jag kan inte göra mer, jag har inte skills för det. Mm, där är vi inne på någonting annat. För då är vi inne på att få andras öron på din mix och din låt. Och det är ju kanon. Det kan ju vara att andra har helt andra skills, alltså andra referenser, annan öronträning som gör att din låt faktiskt blir bättre. Så att det gäller att skilja på de här sakerna. Alltså, kan du gå hela vägen upp själv genom mastringen eller behöver du hjälp på vägen för att du inte kan nå hela vägen? Precis som att du kanske stannar efter låtskrivningen och låter någon annan producera låten. Det är typ samma sak. Så försök skilja på om det är två typer av öronpar som är med i processen, alltså ett samarbete helt enkelt. Eller om det är du själv som vill ta det hela vägen från 0 till 100 och därmed kunna påverka din produkt hela vägen ut i fingerspetsarna. Och för att då demonstrera detta lite mer visuellt, som jag gillar, eh, så har jag då bredvid mig en liten mix. Det här med en artist som heter Charlie Vincent, som ni ska spana in. Finns på Instagram och alla möjliga coola ställen. Eh, superhärlig kille som, som kommer släppa låtar alldeles strax, som jag fick äran att mixa. Eh, och Det här är liksom då lite filer från det helt enkelt. Alla de blåa är olika spår. Eh, och Som ni ser här då, så har ju alla blåa spår också en kanal här nere, så att man kan röra upp och ner på volymen och sätta effekter. Precis som en vanlig mixningsåtgärd. Och sen till höger då, det som samlar upp allting är ofta då en masterregel som ligger här nere. Så att det låter lite grann så här. Jag vill inte avslöja för mycket. Eh, hur som helst, om du då har gjort en mix som är fint balanserad, du har instrument som tar hand om de ljusa frekvenserna, du har instrument som tar hand om de lägre frekvenserna och allting däremellan. Du har en närhet, du har ett djup, du har liksom en dynamisk, eh, dynamiska rörelse som sker under hela låtens gång. Ibland är det gitarren som är i fokus, ibland är det sången, ibland är det båda och, och oh, oh, så vidare. Du fattar. En bra mix helt enkelt. Och så sen så väljer du att här nere så vill du ha lite mer, ja lite det låter gött med lite kompressor på allting. Är det då en mastringsåtgärd? Hmm? Vissa hade tänkt så för att det hamnar just på eh, stereobussavdelningen här. Jag hävdar inte det. Jag hävdar att det är en del av mixningen. Och tycker du att det låter bra, då ska du göra det redan nu. Är du med? Då kanske du lägger på någonting här. Ja, men vi lägger på en, en liten kompressor och så ställer du in den på ett valfritt sätt som du tycker låter bra. Det är en separat video för sig. Och så sen så, nej men jag vill faktiskt också ha en liten EQ för jag tycker liksom att allting ska ha lite mer liksom höga frekvenser i sig. Ja... Sådär någonting. Är det också då en masteringsåtgärd? Ja, Det är det här som är så skumt och det är det här, den här myten jag vill lite grann slå hål på. Det här är en del av den musikaliska kreativiteten. Alltså, du hävdar att i mixningen så behövs det vissa, vissa saker som gör att din låt blir bättre. Varför inte göra dem med en gång då? Sen kan det vara så här, återigen, att du känner att ah, men jag har lagt på någonting. jag tycker inte det blir bättre, jag vill ha någon annans öron på det. Ja, där har vi ett annat läge. Skicka iväg det, Någon annan kan då så att säga ta vid där din mix slutar. och Det skulle man kunna kalla för en mastering, en klassisk mastering egentligen. Men jag hävdar att lär dig hellre hela vägen upp här, genom också att använda -kanalerna här, där alla kanaler går till. Och Kör! alltså Använd dem så att du får upp volymen så högt som du kan och som du känner är behagligt och låter bra helt enkelt. Och vill du ha saturation, alltså lite, lite dist här och var och du kanske slänger in det genom ett korus eller vad som helst för att du gillar det i låten, då är det väl jätte, jättebra. Och ja, alltså vad är det som ska till sen? Om du har liksom nått hela vägen upp dit? Ja, jag vet inte. Eh, och Sen kan du också lära dig då att eh, alltså det finns lite olika parametrar som kan vara bra att kunna. Du ska inte ha... liksom, eh, kanske inte ska trycka den på 00 utan kanske minus 0,2 i slutändan. Eh, men du behöver inte lämna Liksom 6 decibel för någon annan. För vem då? Jag vet inte. Skickar du iväg det, ja då ska du prata med den personen tycker jag. Och vill du ha dens smak genom sina skills, ja då ska du ta den diskussionen där. Men jag tycker så här lär dig hela vägen upp och mixa så bra som du bara kan så att du får ut din produkt så äkta och så härligt som du bara går. Så lite därför har vi en kampanj här nu i mars månad som vi kallar helt enkelt för Mars, som innebär att du kan få ett fantastiskt pris på mixning under just mars månad. Kolla ner det här i beskrivningen så finns det mer information där. Och undrar du någonting eller vill ha hjälp med någonting annat inom musikproduktion och vet du, skicka ett mejl till info i wm.se så tar vi det vidare därifrån. Alltså, vill du vara med och påverka din produkt hela vägen ut så tycker jag du ska lära dig att mixa ännu bättre. Och ett steg kan vara just att följa den här kanalen eller andra kanaler som håller på just med mixning och att du implementerar masteringskoncepten i din mixning. Alltså, dröj inte med saker på masterbussen utan lägg på saker där om du tycker att det passar, om du tycker att det är förgyller låten så att låten blir bättre. Gör det! Skoj! Bra! Om det finns andra koncept som du tycker vi ska bena ut här på kanalen så skriv gärna det här nere i kommentarsfältet. Vill du supporta mig i det jag gör så skicka en tumme upp. Man kan också bli medlem på kanalen om du vill få lite coachning via kanalen liksom. Lite extra special features, lite rabatter, lite goa grejer. Så här nere under mig finns en knapp som det står ”join” på. Tryck gärna på den. Och tills vidare, glöm inte prenumerera också och tryck på pinglan för då dyker det upp nästa gång massa fräcka videos som handlar om typ det som du skriver i kommentarsfältet. Och så gör gärna det. Och de här videosarna hjälper dig på lite andra sätt, till exempel genom annan typ av producering eller annan typ av mixning. Så kolla gärna på dem, eller så ses vi i nästa film. Ha det fint! Hej!